Så där, då är vi på plats i Orsa Grönklint. Återigen, de magiska stället. I fina Dalarna. Det är fredag, det är kanske 3. Det är Orsa Grönklint. Holy shit, climb jättemycket upp för stakning, endast tävling ikväll. Så det blir perfekt. 13 km tror jag att det är. Och vi är precis anlänt här, så vi är ute på en kortare jogg med teamet. Bara för att skölja ur lite grann. Men det är ändå en 4 timmars bilresa hit. Det kan vara skönt att röra lite grann innan vi ska maxa ur ikväll. Det blir kul. Så att vi tar det därifrån, så får vi se vad det blir för vlogg av det här. Favorit efter utklassningsseger för det här igen. De säger så att de ska lägga om asfalten där nere. Det är så? Ja. Det är ju fan hål överallt. Ja. Det ser jag. Emil Persson. Yes. First day in Orsa. Första reflektionerna. Det är jävla mycket uppför här. Ja, det är bara uppför. Aldrig utför. Tjejer. Vilken motstånd idag. Vasaloppsseger är på plats. Många. Hur va? Bra värdemätare nu. Ja, det tycker jag. Det är mycket kortare lopp och det gäller att vara med och riktigt uppvärmd och redan från start. Så att det rullar väl igång med det. 4 minuter till start. Uppvärmd och klar. Är det så? Ja, okej. Det här blir bra då. Kör du då? Vad du? Hur kör du då? Uppför. Vi får se. Det var inte bestämt. Det låter bra. Tror du Holmberg? Det blir kul. Mm. Ja. Ut för rekordtid i alla fall. Nu är ni nere vid längdcentrum och ni har 8 minuter på er upp, så det här fixar ni. Han var stark när jag grabbade. Ja, vad var det här då? Ja, gött. Jens var jättestark. Han grymde jag håller med. Vad var det här då? Jävligt bra träning. Hur fan, det gick bra där. Men nästan halvväg upp. Jens var grymst där på slutet. Lika som Mackan och Andreas gjorde också ett jävligt bra jobb. Gött att se att man är med, åtminstone. Det är det jag vill vara just nu. Jag ska få lite passdata, lite siffror och sånt, så kommer jag här. Och nu går vi vidare till Andreas och ser vad han säger om loppet. Ja, sjukt jobbigt. Ja, det är fint det här. Ja, jag bara rega i ryggen hela tiden. Gjorde man ju bort sig på slutet. Ja, det gjorde du testa. Ja, det är ingen minst en fegis. Vacka, vad säger du? Tvåa. Starkt. Det är bra då.
Ja. Det är grund på det här. Bra jobbat. Ja, tack. Tjena Emil! Har du bitit upp på backen första gången? Hur fan vad grisigt. Och lång den var. Den är lång. Den är fin. Bra jobbat. Här. Kom igen Britta! Härligt! Sista biten nu! Kom igen! Du orkar! Kom igen bra! Hela vägen! Kom igen lilla! Jättebra! Inne på sista minuten nu! Kom igen! All out! Jättebra lilla! Du är så jävla stark! Kom igen nu! Hela vägen in! Jättebra jobbat! Du orkar! Kom igen! Skitbra Elit!